har precis repat. Hur gick det? Det gick ganska bra. Eller, ja. Några missar. Men det är onsdag. Det hör onsdagen till. Vad ska ni dansa? Tango! Jag säger vi ska dansa tango! Vi kan säga det med bäst intensitet. Ja, tango! Ja. Vi ska dansa tango. Till, jo, den spelade vi precis. Ja. Till Under Pressure, Queen, David Bowie. Det är fett. Det är jättebra. Det är bra låt. Bra låt. Och lyft den här veckan, hur mycket har Kalle tappat dig, eller du tappar Kalle? Du är på mig om handsvetten. Vi gör lite olika tricks och lyft. Tricks. Ja, det finns en hel del moment som kan gå fel. Hur har det gått på träningen då? Du får visa. Men alltså, det syns inte mycket, men jag börjar få nu är det inte så, nej. Nej, det är precis. Alltså, du hade sådana sjuka märken här igår. Ja. Jag får lite så här skavsår. Någon som insisterar med att dansa med smycken. Smycken? Jag har ett band här som inte går riktigt att ta. Det här då? Här är det, tror jag inte. Nej, men de kan bli farliga. Det är mina tangoringar. Topprar kvar. Mm. Nej, men det är ett väldigt roligt nummer. Men det är ju, alltså, det är svårt och spännande med lyft. Så det kommer nog bli extra nervös på fredag, kan jag tänka mig. Ja. Men du har inte ont? Nej, inte så ska jag. Inte än. Nej. Kommer nog få.